Det ringer från akuten. En medelålders kvinna har haft feber och hosta en vecka och söker nu för att andningsarbetet har blivit tyngre. Med en tilltagande hypoxi och ett koldioxid som stiger i blodet tar ni henne till intensiven för andningsstöd. Behandlingen blir med Maquet, Servo U. Vi har alltid våra respiratorer i standby och redo att användas. Men skulle de vara avstängda behöver ni veta att on-off-knappen finns väl dold bakom en lucka på sidan av maskinen. Kontrollera alltid att maskinen har genomgått en förkontroll och ett test av patientkretsen, det vill säga att maskinen är startklar och att slangarna är täta. Initialt behandlar vi patienten med högt flöde, det vill säga den behandling vi tidigare uppnått med nasal högflödesterapi eller Optiflow. Detta kommer nu inbyggt i maskinen, men kräver ett särskilt slangsätt och en särskild värmare. För att starta högt flöde, tryck på ventilationsmode och välj högt flöde. När du är färdig väljer du den syrgaskoncentration du vill ha och det flödet du vill ha. Det kan gå från 5 till 60 liter och generera max 5 cm pip. Tryck på acceptera och starta högt flöde. Patienten förbättras övergående, men framåt eftermiddagen sjunker syresättningen igen och vi bestämmer oss för att ge patienten non-invasiv ventilation, NIV. Detta kräver ett annat slangsätt och man kan här välja om man vill ha med aktiv befruktning eller utan. Vår patient ska självklart ha med aktiv befruktning. Stoppa högt flöde genom att trycka på standby och stoppa högt flöde. Välj nu din ventilationstyp. Vi går till non-invasiv. Och vi måste nu göra ett nytt patientkretstest eftersom att vi måste ha ett annat slangsystem. När ni har anslutit slangarna trycker ni på test av patientkretsen och väljer ja och följer stegen som kommer på skärmen. När ni är klara väljer ni nu ventilationsmode. Här kan ni se både NIV-kontroll och understöd. Här kan ni också hålla in på varje mode för att få mer information om vald typ. Här kommer vi att välja understöd. Välj era inställningar, acceptera och starta ventilation. Patienten får nu mer andningsstöd och blodgaserna och syresättningen förbättras, i alla fall under ett par timmar. Framåt kvällen ser patienten mer ångestpräglad ut. Hon är för sjuk för NIV. Vi väljer att intubera och relaxera och ta över andningen. Vi kan använda samma slangsätt oavsett om vi har haft aktiv befruktning eller inte. Stoppa ventilationen genom att trycka på standby och håll inne stoppa ventilation. Välj ventilationstyp. Invasiv. Vi behåller samma patientkrets. Och välj de inställningarna ni vill ha. I det här fallet tar vi tryckkontroll. Acceptera och starta ventilation. Gränssnittet är väldigt överblickbart. Under manövrar har vi nebuliseringar och under statiska mätningar har vi förlängd inspiration och expiration. Vi har även vyer där vi kan ändra hur mätvärdena visas i realtid. Vi har också frånkoppling och sugning som gör att respiratorn slutar att andas om den märker att vi kopplar bort slangsättet efter en preoxygenerings. När vi sedan ansluter patienten igen kommer maskinen upptäcka detta och starta ventilationen direkt. Med denna patient vill vi såklart arbeta lungprotektivt. Detta kan maskinen hjälpa oss med genom att vi trycker på PBV och fyller i kön och längd. Maskinen räknar då ut förväntad kroppsvikt och visar oss hur många milliliter per kilo som vi ventilerar patienten med. Vi kommer här nere. Plötsligt desaturerar patienten. Medan vi funderar på orsaken trycker vi på O2 Boost. Nu ger respiratorn 100% syrgas i en minut. Under tiden auskulterar vi lungan och upptäcker att det är tyst på ena sidan. Efter en rensugning släpper det och patienten syresätter sig väl igen. Nu är vårt skift slut. Vi lämnar över patienten, men Servo U fortsätter att jobba.